Det här är som sagt vår reparatörsgrupp där vi bland annat har då vår VVS-montör Bo Eklund som har fått benämningen att vara världens bästa rörmokare. Välkommen till ceremonin för utmärkelsen Svensk kvalitet för år 2009. Fyrfärdigt leve för HSB och den fantastiska utmärkelsen de har fått idag. Kom nu! Bra, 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 bra! Sättet att umgås, sättet att ha respekt för varandra och också bära den här organisationens värdefrågor framåt. Det som vi kallar för etos. Engagemang, trygghet, omtanke, hållbarhet, samverkan. Allra mest så beror det här på ett fantastiskt bra jobb av er, alla er som jobbar i företag. Ni gör ett otroligt bra jobb och den här utmärkelsen och de här diplomen, de är era.